Okej, jag ska berätta vad jag ska göra nu. Jag har stressat till mitt... Jag ska göra mitt C1-teoriprov. Okej, så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss. Och började bygga vårt drömhem på jul. Vår plan är att resa jorden runt. Så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Jag har inte alls pluggat lika mycket som Ali har gjort. Så att jag känner mig väldigt nervös. Men varje gång jag gör alla tester så klarar jag dem. Så att jag tänker så här, någonstans är jag nog redo. Jag bara känner mig typ inte väldigt redo. Och jag börjar bli så här... jag börjar bli lite nervös nu. Jag vill så himla gärna klara det här. Det var så skönt att få det ur världen. Så att innan har jag liksom inte känt att det är en stor grej. Men det var så skönt och du vet... Men ni vet, klara av det och bara så här kunna gå vidare och vi kan äntligen typ köra upp. Ja. Så om 30 minuter så börjar provet. Ali skickade ett sms. Han jobbar idag så han kan inte följa med. Så att jag kommer komma hem och då kommer inte han veta om jag har gjort det eller inte. Så det skulle bli så kul. Men jag kommer klara det. Jag har manifesterat att jag kommer klara det. Hur det kommer kännas när jag kommer ut där. Och hur det kommer se ut att få upp det här godkänt på datorn. Jag har också med mig mina kristaller som jag ska ha med mig in. Och jag ska sätta mig och meditera innan. Så att man är lugn och behärskad. Så får vi se om det blir en bubbelflaska ikväll eller inte. Okej, önskar mig lycka till nu. Så ses vi där hemma sen. För dig. Hur känns det? Det känns så jävla bra. Du är också skitsnygg. Ja. Hur känns det då? Det känns så bra. Fan vad grym Alltså jag var så nervös när jag satt där typ i väntrummet. Det var ju så som du pratade om när du gjorde ditt prov, att det är verkligen en spännande, eller så här, en speciell känsla. Ja. Att typ vara nervös och att typ så här, det bara pirrar i hela kroppen. Man är nervös, man är förväntansfull, man är taggad. Alltså så alla de här känslorna känner man inte typ som vuxen längre. Nej. Och det är så himla speciellt och det gjorde mig så himla lycklig och typ glad. Det här betyder mycket. Det här betyder att vi kan köra vår buss. Det här betyder alltså så här, det är ett steg närmare vår dröm. Ja. Det är en så stor grej. Och så då första frågan var verkligen så bara, men gud vad lätt. Bara, men gud, kommer hela provet vara så här lätt? Och sen så typ började det komma lite svårare frågor, lite svårare. Och jag bara, oh my god, det här kan inte jag. Vad fick du för känsla? För när jag skrev så tyckte jag det var det svårt, faktiskt. Nej, alltså de typ Vad så här. du? Jag tror kanske det var typ så här. Ja men alltså helt okej. Alltså typ. Ja. Jag tyckte kanske att 1/3 var superlätt. 2/3 var lite sådär. Och så kanske det var en mindre då. En annan 1/3 var liksom lite så halvsvårt. Och då man skärmarkerade jag ju dem så jag fick behöva gå tillbaka och typ titta. Och det var ju typ så här lastsäkring och så. Alltså som skiljer väldigt mycket mot liksom körkortet.
tyckte det var svårt, men jag tror också för att jag inte har språket med mig. Exakt, det finns ju en språkbarriär för dig liksom, där du måste typ lära, till och med jag kan tycka typ så här. För det känns ibland som att de vill lura en. Det är klart de vill ju testa så du inte har memorerat information utan du har förstått vad det handlar om. Jo, fast det var ju typ så här en fråga som var så här, det var så här, om du ska till Malmö, vilket av körfälten bör du normalt lägga dig i? Nej, så det var lite sådana här lurfrågor, men alltså någonstans kände jag ändå så här hela tiden, men jag bara, jag kommer klara det, jag kommer klara det, jag kommer klara det. Men också så här, jag är manifesterad i det här. Och det känns så skönt! Alltså det känns så skönt att ha det bara, du vet, avgjort. Och nu kan vi boka uppkörningen. Nu kan vi äntligen boka uppkörningen, ja. Alltså gud, sen får vi köra vår buss! Alltså vad sjukt. Vi skulle kunna boka det nu typ. Shit vad sjukt. Sen får vi köra vår buss. Då behöver vi inte någon annan få köra den till besiktningen eller köra den till mekaniken. Men gud, det känns så skönt. Alltså det känns också så skönt för att det är en mindre sak man behöver göra typ. Nu är det bara köra. Och det är inte så läskigt. Eller? Du är duktig, grattis. Tack. Okej, nu ska vi fortsätta fira här. Hejdå! God morgon. Jag har fixat lite matcha latte och ska gå ner och möta min bror. Idag ska vi nämligen påbörja arbetet med vår takram. Ja, skapa en 40 meter. Det var sjukt! Shit, vilka jävla maskiner. Det här ska liksom bli våra fästen som vi ska sätta själva takramen i. Så de här ska sitta på bussen på sidan och så ska takramen liksom skruvas fast i de här. Okej, jag ska visa vad det är vi håller på med. Vi gör ju de här fästena som ska sitta. Så ska de sitta på bilen. Istället för att köpa sådana här. Ett sånt här fäste kostar typ 800 kronor. Och nu när vi gör dem själva så går det på max 100. Alltså det är min bror som håller på. Så går ett sånt här fäste på max 100 kronor. Så att, eftersom att vi har alla verktygen här, vi har alla maskiner, vi har en svetsare och så blir det mycket, mycket billigare för oss att göra alla de här festerna själva. Plus att det är lite kul också att jobba med sin bror. Jag måste bara säga att det är så himla roligt att ha någon att jobba med. Vi jobbar ju väldigt ofta själva i bussen för att antingen så jobbar jag när Ali jobbar eller så jobbar Ali när jag jobbar. Så det är så himla roligt att vara flera här och jobba idag. Det gör ju att man får en helt... Ja, men det är kul att jobba med andra bara. Också att man kan typ bolla idéer.
det vi har gjort idag är ju att kapa till liksom de långa bitarna som ska vara på sidorna. Och de som liksom solcellerna och själva trallet ska sitta på. Vi kommer ju ha ett soldäck på, på den här takkonstruktionen som gör att vi kan så här, dricka kaffe och vi kan sola, vi kan ligga där och chilla. Vi kommer ju ha ett soldäck eller trall på liksom nästan hela takkonstruktionen så att man kan vara över hela. Och sen så kommer vi ha en typ liksom reservlåda eller en förvaringslåda med liksom reservdelar till bussen som vi behöver byta och sådär. Takkonstruktionen kommer ju vara typ det största vi bygger till den här bussen. Och det är så himla roligt att se. Jag tycker att bussen blir så himla gullig när man sätter på den här takramen liksom. Det känns som att den börjar liksom bli komplett då typ. Vi tänkte också att vi skulle ha en stege på sidan liksom, som är fastmonterad på själva bussen. Men vi har inte riktigt bestämt oss ännu. Så... Men vad tycker ni? Tycker ni att vi ska ha en stege? Alternativt kan man liksom ha en stege som man fäller upp och fäller ner hela tiden. Har ni några andra tips på vad man kan ha på den här eller på den här takterrassen? Så får ni jättegärna kommentera det. Vi var ju också inne på att man skulle sätta som ett så här parasollhållare typ, så att man kan fälla upp ett parasoll. Om det liksom är för varmt där så kan man ha ett parasoll. Det var så jävla kul. Jag tänkte att jag ska visa er lite vad vi har gjort i bussen som vi kom hem från Egypten. Ni som följer mig på Instagram har ju sett att vi har målat hela bussen, i alla fall ett första lager. Vi är väldigt nöjda med färgen, men jag känner fortfarande att jag skulle vilja köra ut bussen och känna hur den känns i solljuset och i dagsljus och sådär. Innan det kanske är typ 1% kvar där jag känner att... Men annars är vi väldigt nöjda. Anledningen till att vi målade nu är ju för att vi gärna ville se liksom alla skavanker och alla liksom alla ställen vi har spacklat på. För det blir så himla mycket enklare att se om det är någonting man behöver spackla mer. Och vi blev förvånade över hur bra färgen täckte alla de här skarvarna och hur lite spacklande vi faktiskt hade kvar. Så jag är väldigt glad att vi valde att måla, för det gör att vi... Ja, men vi är snart där. Vi kan snart måla hela bussen. Det som vi också gjort är ju vi har fortsatt på våra hyllor. Tja folket och välkomna tillbaka. Nu är vi hemma igen efter resan och vi har haft skitkul. Så idag så ska jag fortsätta med och göra klart hyllorna. Jag ska fortsätta med att sätta plywood på både undersidan och sidorna och så vidare. Väldigt nära. Vi gör om det där en gång till så blir den perfekt. För det är också så här, det är den man ser när man hoppar in i bussen, så man vill ju att den ska vara perfekt. Den passar ganska perfekt. Ser ni, det är en liten glapp där uppe, men jag tänker man kan bara spackla och slipa. Det är så jävla kul när saker och ting går bra. Efter så många försök så går det faktiskt bra. Och det är riktigt kul. Det ska bli en hylla var för sig. Så då kommer jag behöva sätta plywood emellan. Jag ska spara den här. Så kommer jag såga efter den. Insidan kan man behöva ha lite kortare. Ni kanske inte hänger med, men ja. Så där, då börjar vi sätta dit dem också.
Så där folket, då var jag klar med att sätta plywood på insidan. Jag har inte filmat när jag såg det och satt dit och för jag tänkte när jag har sett det så många gånger nu. Men nu ska jag börja med undersidan. Men innan det så ska jag visa hur det blev. Det blev ganska bra faktiskt. Jag tycker verkligen om att vi har gjort flera små skåp än bara 2 stycken eller en stor. Så det känns snyggare typ att ha flera små. Och det jag ska göra nu, det är att göra framsidan till hyllorna. Så att vi ska se hur det här går. Jag hoppas att det blir snyggt. För att det är liksom det som kommer synas sen. Men jag tror jag har en aning om hur vi ska lösa det. Grejen är ju att jag vill ju inte att de här reglerna ska synas. Så jag tänker att jag flyttar ner hålet typ 1 centimeter. Okej, nu kör vi. Wish me luck. Nu har jag spacklat igen alla skruvhål och nu ska jag slipa de här. De här hyllorna kommer bli helt perfekt när de är färdiga. Alltså, ni skulle bara veta hur trött jag är på det här dammet. Det är liksom överallt och det är liksom typ aldrig slut. Vi har ändå städat av bussen jättemånga gånger. Lås av hela bussen flera gånger. Men det är liksom, det är så mycket damm här inne. Det kommer bli ett evighetsjobb att få det här rent sen. Så att jag längtar så mycket tills vi är färdiga med det här slipandet. För det är... Nej, vi lever i ett dammoln just nu. Jag tänkte faktiskt att jag skulle måla färdigt inne idag. För jag har ju fogat och jag har slipat och jag har spacklat och sådär. Så de är helt färdiga sen. Det har kommit lite nya följare hit. Jag tycker det är så himla roligt. Så jag vill bara hälsa er välkomna. Och jag hoppas att ni ska tycka att den här serien är rolig. Ni har kommit i en väldigt bra tid för att det är nu man ser hur vårt hem kommer liksom se ut och växa fram. Så det är kul. Jag vill också bara säga att om du inte prenumererar på kanalen, vi har sett att det är ungefär hälften av er som tittar som inte prenumererar, så får ni jättegärna trycka prenumerera. Det betyder jättemycket för oss om ni skulle vilja göra det. Så får ni jättegärna likea den här videon.
Jag har ju tjatat i flera videos om att jag skulle vilja betsa om våra köksluckor. Hitta kanske en ny bets, en ny färg. Och jag har äntligen köpt den betsen som jag tänker att jag skulle vilja byta till. Så jag tänker jag ska testa att betsa. Jag visste faktiskt inte att man kunde slipa bort bets. Jag trodde att det gick så himla att det gick så himla långt in i träet att det liksom kommer synas ändå, men det visste inte jag. Wow, vilken cool färg. Spännande. Den här ska vara mahognybrun. Ljuset. Alltså det jag letar efter är ju en mörkbrun ek. Det hade varit så nice. Alltså det är så härligt att kunna vara ute och jobba nu igen. Så här, vara ute och slipa och... Alltså jag gillar den väldigt mycket, men jag tror faktiskt att man behöver minst 2 lager, i alla fall minst 1 lager till. Detta är ju de luckorna vi har nu, och så ska jag jämföra. Den ser nästan exakt likadan ut. Den är lite brunare. Ja, det var ju fail. Jag trodde verkligen det skulle bli skillnad. Men de är verkligen exakt likadana. Vi ser det. Ja. Min bror åkte ju hem innan. Vi kom faktiskt väldigt långt. Det är så himla roligt där att... Men också är det så kul att det går så snabbt. Oftast när man jobbar i bussen så känns det som att allting tar så himla lång tid. Jag har ju målat färdigt hyllan och så där inne nu. Den ska ju målas typ 2 gånger till. Och jag ska fortfarande göra liksom den ena biten till framsidan. Och så ska det spacklas och det ska målas och det ska slipas och sådär. Men jag tänker att det får bli imorgon. För att prio är ju nu att göra takramen när min bror är här och så får liksom det andra arbetet komma lite senare. Men jag ska ta kväll nu så att vi ses imorgon. Idag så blir det inte jättemycket jobb i bussen. Men vi har lite små saker att fixa. Alla ska flytta lite sladdar. Sen ska vi borra hål för fläkten som ska vara till vårt badrum. Jag ska fortsätta på mina hyllor. I eftermiddag så ska vi in till stan för vi behöver köpa lite grejer. Alice ska på en jobbgrej och lite sånt där. Så det blir lite småfix i bussen och sen kommer vi åka in till stan och göra lite ärende. Vi ska också hämta ett så himla spännande paket. Han har flyttat sladdarna till nästa vägg. Och så har vi borrat ett hål för liksom, lysknappen som ska sitta här. Och så ska han sätta igen det här nu. Så vi har liksom flyttat sladdarna. Så det är det han håller på med meckar idag. Om det är, liksom, om ni undrar varför ni inte ser Alice så himla mycket bakom kameran. Jag hörde ingenting, men allt du sa stämmer till 150%. Vi tycker det är snyggare att ha det där alltså. Så gör vi om det här nu. Alltid nervös att borra hål i bussen. Oj! Aj! Vad hände? Jag håller. Oj. Skitstor krabbe. Vi får ta det försiktigt. Baby, jag kan inte göra det här.
Vi har ett hål! Och här ska ju då vår fläkt sitta. Hej YouTube! Jag är inne i stan och köper en massa grejer till bussen. Jag har precis varit på Jula och köpt Loctite gänglås. Jag ska också hitta 45 mm plåtskruv. Det har varit väldigt svårt att få tag i. Så vi ska se om vi får tag i det. Och sen så har vi fått ett paket. Vi har äntligen fått våra solceller. Så det ska jag också hämta. Det är väldigt stort och det väger väldigt mycket. Men det ska bli så kul att hämta det. Så jag tänker att ni får följa med på en liten shoppingrunda helt enkelt. Så först ska vi till Biltema. Vi ska köpa aceton och så ska vi köpa svart hammarlack. För det är det som vi ska måla och lacka vår takram med. Det känns typ nästan som att man bor på Biltema. Man är här typ nästan varje dag. Ja, jag är okej. Som körde den andra bilen är också okej. Men det suger. Min bil är ju typ thai. Alltså det är ju verkligen ingen stor grej. Och det är bara materiella saker. Men det suger lite för att vi hade planerat att sälja den här bilen. För vi behöver de pengarna. Och det går ju såklart att köra med bilen. Och det är bra. Men vi kommer nu då inte alls få lika mycket pengar för den här bilen som vi hade planerat. Och det suger ju. Alltså det är klart att jag är tacksam för att jag mår bra. Det är bara en bil. Men det är pengar som vi verkligen hade behövt. Jag tänker faktiskt att vi avslutar den här videon här. Det blev verkligen högt och lågt i den här videon. Det blev högt för att vi klarade teoriprovet och det är jag skitglad över. Men väldigt lågt för att vi kvaddade min bil. Eller för att jag kvaddade min bil. Men så är ju livet. Upp och ner och upp och ner. Men det är väl det som också gör livet så jävla fantastiskt. Alla dessa berg- och dalbanor och fantastiska utmaningar man möter och får ta del av. Alla känslor, de här känslostormarna man går igenom. Det är det som gör att man vet att man lever. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi är ju så himla nära 1000 nu. Och vi hade verkligen velat nå det målet innan sommaren. Så tryck på prenumerera och glöm inte att likea den här videon. Så ses vi om 2 veckor igen. Hejdå!